Hej och välkomna till en ny vlogg. Det är tisdag idag och julen är över, typ. Det är mellan dagarna nu. Så att idag är det tisdag och Marcus är ledig alla de här dagarna. Inte jag. Så att han ska fixa lite här hemma och jag ska jobba. Vi ska ju ha nyår hemma hos oss på fredag blir det ju. Så att Marcus håller på och ska nu i veckan försöka bygga klart, eller bygga baren där nere. Och så ska vi liksom försöka få upp lite hyllor och sånt som saknas. Oj. Om vi hinner ska han börja liksom fixa lite under trappen och sådär. Men fokus källaren i den här videon helt enkelt. Men annars, vi har haft en superfin jul. Det var ganska hektiskt julafton, juldagen, annandagen. Och sen var det liksom måndag direkt. Så ja, lite tråkigt upplagt i år med julen tycker jag. Men, jag fick ett paket idag som jag har längtat efter. Nämligen det här. Jag har under en ganska lång period nu använt, dagkrämen. Men nu när min rengöring allt tog slut så passade jag på att klicka hem hela serien. Så det är alltså ögonborttagnings och den är full. Man måste bara skaka den för att det ska synas. En cleansing gel, en toner, en dagkräm. Jag har lite kvar av den där också. Ögonkräm, nattkräm och hårband. Så det ska bli superspännande. Jag har ju som sagt under period använt den här nu. Och jag upplever att min hy verkligen har blivit bättre och bättre sedan jag började med den här. Det kan ju vara hormonellt också. Att liksom hormonerna börjar ändra sig eller vad man ska säga. Men hyn har verkligen blivit så mycket bättre. Jag skulle säga att jag alltid har varit en torris egentligen. Får läsa torra fläckar och torr hud. Men jag har också alltid haft väldigt mycket problem med finnar. För att bara i pannan förr. Nu har jag ju fått på kinden och sådär. Efter jag slutade med p-piller och blev gravid. Men under graviditeten märkte jag att alltså jag har börjat få oljig hud. Så under dagen så var det liksom hyn jätteoljig. När Kaja då lanserade de här och också marknadsförde dem att de liksom är väldigt återfuktande. Trots att de är bra för oljehy. Så var jag tvungen att testa den här. Och jag upplever verkligen att jag är inte oljig. Alltså jag blir inte glansig alls under dagens gång. Och jag har inte blivit torr överhuvudtaget. Så jag tror att det här är verkligen perfekt för mig med både torr hy och lite, alltså och finnar, akne liksom. Så det ska bli superspännande med den här serien och se om det blir ännu mer skillnad då när man har liksom alla delar. Och sen är ju nattkrämen för alla hudtyper. Så att jag tror att den också är, jag tror liksom att den är extra återfuktande. Det är aloe vera i för att lugna hyden och jätteåterfuktande ingredienser och sådär. Så jag tror verkligen på det. För att jag tycker ju verkligen inte om att torka ut min hy. För det blir ju bara ännu mer kaos av det. Så att, ja, det ska bli superspännande att testa. Så att jag har ju, som ni kanske ser, duschat och testat dagserien och sminkat mig. Och sen ikväll ska jag testa att ta bort med sminkborttagningsmedlet och se hur det är. Och testa nattkrämen och sådär. Men, nu, jag tänkte bara att jag skulle välkomna er till den här vloggen. Nu ska jag sätta mig och fortsätta jobba. Och ni får hänga med Marcus nere i källaren när han bygger baren. Vi ses lite senare.
har vi varit och storhandlat inför nyår. Så det här ska vi försöka organisera in nu i kyl och frys. Vi har köpt lite oxfilé och massa tillbehör till det. Vi har köpt lax och räkor till en soppa. Dessert och lite sånt. Det blir nog superbra. Så vi kom på Rusta så köpte jag en sån här, bättre kroppskudde. Som jag ska ha som gravidkudde. Så jag hoppas verkligen att det här blir bra så att jag kan sova bättre på nätterna. Och så köpte jag även, de har sån här typ termoleggings. Som det är, ni ser så här päls i. De verkar så himla sköna. Så det ska bli jättekul att testa. Men nu måste vi rensa ur kyl och frys så att vi liksom får in allting. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? Gud, helt plötsligt var klockan typ 10:15. Jag har suttit och jobbat och sen förberett nyårsmenyer och två olika quizzer som jag skulle behöva skriva ut imorgon när jag ska in till kontoret inför nyår då. Så det har jag gjort. Och det tar sin lilla tid. Nu ska jag tvätta bort mitt smink, tänkte jag. Ska vi börja med hårbandet. Oj. Så, och sen tänkte jag testa den här makeup removern här. Så jag häller upp lite här. Så. Och så håller jag en stund för att liksom mascaran ska lösa upp sig. Jag brukar alltid bli så irriterad i ögonen av sådana här. Så det ska bli väldigt intressant att se hur den här funkar. De har ju faktiskt marknadsfört den som att den ska vara extra skonsam. Men den verkar ta bort bra. Jag tänker att jag även använder till resten av ansiktet. Ta bort liksom det värsta. Om ni har testat Kajas hudvårdsserie så får ni jättegärna kommentera vilken serie och vad ni tycker. Faktiskt, det var jättekul att veta. Jag har hört bra liksom och tycker att de har fått bra recensioner. Och nu ska jag bara gå och tvätta mig med gel. Sådär, alltså jag är van vid skum och då brukar jag pumpa ut så mycket, men det här är gel. Och det behövs extremt lite. Jag tryckte först upp typ 3 pump. Men alltså det är alldeles för mycket. Det räcker med 1 pump. Och sen tvättar jag alltid 2 gånger. Första gången för att få bort så mycket rester. Och andra gången för att liksom rengöra huden. Men extremt dryg verkligen. Och då kör vi toner. Så. Och nu ska den ju förhoppningsvis inte bli något smink på den här. Den är typ helt ren. Så jag fick bort allt. Sen har vi ögonkrämen. Och de har pratat mycket om den här applikatorn. Som är liksom kylande. Och det håller jag med om väldigt skönt. Men jag är väldigt dålig på ögonkräm och på att använda ögonkräm.
Så att jag har liksom lite svårt att ge en ärlig recension på det, känner jag. Mer än att liksom den inte irriterar och men att jag inte känner mig torr. Och det måste jag faktiskt säga att i morse när jag sminkade mig så var det liksom inte torrt när jag la concealer, vilket det brukar bli. Men det behöver ju inte vara för att det är just Kajas ögonkräm som är bra, utan att jag använde den överhuvudtaget. Och sist ska vi köra nattkrämen då. Som sagt, det är för alla hudtyper och det är aloe vera och hyaluronsyra i. Jättelyxig förpackning måste jag säga. Fastnade en hel del i locket så jag använde det. Superskön. Nu tog jag för mycket igen. Jag är expert på att ha för mycket produkt. Speciellt krämer, men det är för att jag är som sagt van vid att vara så torr. Och då brukar jag liksom mata på. Den här känns jätteskön. Den känns lite som en typ nattmask. Alltså inte alls för tjock. Men man känner liksom att det är nattkräm. För den är inte liksom... Jag skulle inte vilja gå och sminka mig på det här nu. Sådär, det var min lilla kvällsrutin. Nu ska jag gå och lägga mig. Klockan är typ 11:30. Och ja, det är dags att sova. Imorgon ska jag som sagt jobba på inne på kontoret. Så jag kommer nog inte vlogga någonting under dagen. Men det kan vara så att Marcus fortsätter nere i källaren. Och då får ni hänga med på det. Och så ses vi när jag kommer hem helt enkelt. Men godnatt, så ses vi om en stund. Myself to hold my hand, standing in the shadows of where we've been, sleeping with your back facing me. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. All at once, was that what we said would come undone? Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. I know this isn't us. Maybe pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body. Det är onsdag och jag har jobbat på kontoret hela dagen och nu har jag varit hemma ett tag. Klockan är 8:30. Jag sitter och redigerar en vlogg och Marcus har hållit på för fullt nere i källaren. Så jag tänkte att vi kunde gå ner och titta. Jag vet inte hur mycket han har visat, men han hämtade ju hem ett par begagnade barstolar som han klädde om dynorna på. Det var superbra och de var ju liksom exakt typ samma mörka träfärg som baren. Det blev skitsnyggt med de här ribborna också. Det är så himla mörkt här inne så det är lite svårt att visa. Men det blir verkligen jättesnyggt och genomgående i hela källaren. Sen har vi satt upp, eller han har satt upp lite skyltar som vi har fått. Och sen har han gjort en hylla där han har liksom ställt upp all dryck. Det var verkligen superbra. Sen den här lampan skulle vi egentligen ha här. Men Marcus glömde att ta ner den här när han målade taket. Så det är liksom en fläkt där under. Så vi var lite otaggade på att ta bort den. Men så kom vi på att det blir perfekt att ha den
här ovanför istället. Så vi har liksom kopplat ur den här och kör här och ovanför biljardbordet istället. Och sen har han fixat en hylla här också. Där han har ställt upp lite glas. Och här kan vi ju fylla på med mer hyllor och så. Jag tänker också att det kan vara smart att ha typ en back som vi kan ha typ pant i. Och kanske någon papperkorg för kapsyler och sånt där. Och här står ju våran partycooler. Så det är perfekt. Och sen har vi även fått upp en piltavla. Den här är skitdålig. Men den får sitta där så länge tills vi fixar en ny. Och den här piedestalen som jag har gjort får inte komma upp för Marcus tycker inte om den. Så vi får väl se om den får någon plats här nere. Och sen tänker jag nu att vi ska försöka få upp lite tavlor. Här tänker jag lite svartvita tavlor. Vi hittade den här hemma. Jag tycker kanske egentligen inte att tavlan i sig är jättesnygg. Men jag tror ändå den kan ändå passa här nere. Och sen... Ja, men får vi se om vi ska upp något mer på de här väggarna. För att man kan inte ha så mycket eftersom att det stör liksom när man spelar. Men supersnyggt. Sen vet jag att vi har massa små speglar. Alltså små fyrkantiga speglar. Och jag var lite sugen på en spegelvägg. Där man liksom sätter lister mellan speglarna. Och den hade jag tänkt att vi skulle ha... ja, men där borta. Men vi har insett att det är nog jättedumt för att när man kör biljard så, ja men ni ser ju, det är lite svarta märken och sånt. Så man kommer nog garanterat att råka slå sönder de där glasrutorna. Så det blir nog inget sånt. Men nu börjar liksom det här spelrummet verkligen bli klart. Det är verkligen bara den här väggen som är tom. Så där skulle jag vilja beställa lite svartvita coola tavlor. Och sen det här hörnet är ju... inte supersnyggt med sofforna där, men det får vara så länge. Så får vi se vad vi gör med det sen. Jag håller på att redigera vloggen som jag filmade fram till uppesittarkvällen. Alltså det är alltid så mysigt när man redigerar och kollar igenom vad man har gjort. Och det känns alltid som att det är så himla länge sedan, även fast det bara är några dagar sedan. Så jag ska redigera klart den här, sen ska vi nog bara gå och lägga oss. Sova, så ses vi mer imorgon istället. Imorgon ska vi storstäda här hemma och fixa inför nyårsafton. Och jag tror att vi ska försöka se storstäda och sen ska vi nog försöka få upp så mycket pynt som möjligt. Så att vi liksom inte har det att göra på nyårsafton. Men vi ses mer imorgon. God morgon och ny dag. Jag glömde sätta kameran, men klockan är typ 12. Och jag har jobbat hela förmiddagen. Och sen röjde jag kontoret. Jag fick värsta rycket. Jag klarade inte av att sitta här inne och jobba en sekund till med alla grejer. Jag glömde typ kameran för att jag bara fick ett ryck och gjorde det. Men jag har fixat här inne nu. Så, tada! Här är ju mitt skrivbord. Det är ganska stökigt. Och den här kartongen är fortfarande inte upppackad. Men den tar vi när jag byter kontor. Och här är min jobbväska. Men vagnen är borta. Jag har alla påsar som stod här till med barngrejer borta. Studiolamporna stod ju här. Så nu har jag liksom ställt in... Här har jag lagt in skötbädden och sån här sittdelen till vagnen där. Och sen här har jag lagt liggdelen. Studiolamporna står här. Här under har jag nu organiserat upp massa bebisgrejer. Och här i har jag liksom lagt gosedjurkläder... nappar och sånt vi har fått. Så skönt! Grejen är att jag har inte velat ta ner vagnen till källaren för att jag vet inte om det finns möster som kanske eventuellt biter på den då. Så vi har nu ställt in, vecklat ihop vagnen där och sen har vi bilbarnstolen här i vår lilla garderob här i hallen. Superbra! Så skönt! Sen här står lite grejer som ska ner i källaren. Det är ju dagen före nyår och idag står på schemat att röja. Marcus är och handlar lite saker som saknas nu och jag jobbar helt enkelt. Och ja, ska jag göra det. Och sen så är det liksom massa städning på schemat. Så jag tänker att jag ska jobba lite, städa något rum, jobba, städa så att jag varierar lite. Annars får jag så himla ont också. Så det är på schemat idag. Och jag tänker att förhoppningsvis har vi hunnit städa allt
ganska skapligt så att vi liksom kan börja pynta. För jag vill, alltså alla ballonger som ska blåsas upp tar alltid så lång tid. Så vi vill liksom blåsa upp allt sånt idag. Vi ska inte duka för att, jag hade egentligen velat duka idag, men ett par kompisar till oss som kommer på nyår är allergiska mot katten. Så att vi kommer liksom behöva stänga in honom imorgon. Och då vill inte jag duka och så idag, för att han kommer garanterat vara uppe på bordet. Så dukar vi idag så kommer det liksom hår och grejer på duken. Så vi gör inget sånt idag, utan vi ska storstäda. Och sen så imorgon när vi har stängt in honom så kommer vi dammsuga av igen och duka och sådär. Ja, jag ville bara visa er hur skönt det är här inne nu. Vi ska ju göra det här till barnrum sen. Och min tanke är att fåtöljen kommer få stå kvar. För den här sängen ska ju in i vårt sovrum. Det är sånt här bedside crib. De här tavlorna ska ju bytas ut mot, om jag tänker mig, lite andra tavlor. Alltså i pastellfärger och kanske lite så här träpastellleksaker. Typ ett tåg eller någonting. Och här där mitt skrivbord är, ska jag ha en stor byrå. Och tavlor ovanför. Och så ska jag ha skötbädden på. Tänkte jag. Så att det kommer liksom inte bli så mycket möbler här inne till en början. Och sen får vi se vad vi gör med fåtöljen när det ska in en säng här. Jag tänker att fåtöljen kanske kommer få flytta till det hörnet. Och då får man nog plats med en säng. Alltså en spjälsäng i hörnet sen. Och så vill jag nog ha en sån här sänghimmel. Tycker jag är så fint. Jag ville bara kika in och säga god morgon. Och starta igång den här dagen. Helt enkelt. Så att han är galen därute. Så jag jobbar på, Marcus fixar och donar lite. Och så ses vi när vi ska städa och röja. Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the mundane. And as the startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, god morgon, nyårsafton. Jag hade egentligen tänkt avsluta vloggen igår. Men sen kände jag, för vi skulle ju fixa och dona nu inför idag. Vilket vi gjorde. Ni fick inte hänga med så mycket för vi liksom storstädade. Det kändes inte så kul för er att se. Så vi filmade inte så jättemycket. Och sen hade jag tänkt att vi skulle liksom börja pynta och blåsa upp ballonger och så igår. Men jag fick tänka om för att jag insåg att, att ballongerna hade inte fått vara i fred över en natt. Så. Gud, på schemat idag är att fixa allting. Så att Marcus håller på nu och ska förbereda mat. Så att vi ska liksom förbereda alla snittar som folk ska få när de kommer. Vi ska ha, jag har inte berättat menyn. Jag kan faktiskt visa det. Jag har skrivit upp den. Jag har skrivit ut den och så har jag skrivit ut lite andra saker. Jag ska visa. Man har i alla fall fått förbereda precis all mat vi kan förbereda. Så att det liksom går smidigt sen. Så hans uppgifter idag är främst matgrejer. Och sen hjälpa mig lite med ballonger. Och mina uppgifter idag är främst pynta, duka, fixa så här champagne, torn och sånt. Och att göra mig i ordning och sådär. Men hur som helst, ni får följa med idag. Ni ska få följa med nu när vi pyntar, fixar och får se liksom hur allt blir. Jag har en bild i huvudet över hur allt ska se ut. Jag har också tänkt på vilken ytterdörr de kommer in genom och hur det liksom ska se ut när de kommer. Så jag hoppas att jag kan uppfylla min vision. Så ni ska få hänga med på där, ni ska få hänga med
när vi förbereder maträtterna och allting, så ni får liksom se hur vårt nyår kommer att se ut. Men jag kommer inte filma själva nyår sen, för att jag vill umgås med våra vänner och sånt i, utan att behöva tänka på att filma. Men vi kickar igång den här förberedelsedagen och ni får hänga med. Okej, här är lite saker jag skrivit ut. Så, vi kan börja med menyn. Till förrätt ska vi ha en räk- och laxsoppa, så ska vi baka lite bröd. Till varmrätt ska vi ha oxfilé med potatismos och ugnsrostade grönsaker och sås. Och till efterrätt ska vi göra en efterrättspizza med Nutella och massa tillbehör. Så vi ska liksom förbereda, räk- och laxsoppan förbereder Marcus nu. Så att den är klar och så får vi bara värma på den sen. Och så ska vi förbereda lite bröd. Och sen, inget av det här kan vi göra, men vi ska skära upp och liksom förbereda ugnsrostade grönsaker. Vi ska förbereda såsen också, tänkte vi, så den också bara värma upp. Pizzadegen gjorde vi igår kväll. Och tillbehören tänkte jag också hacka upp i skålar och sånt, så att det är klart. Så att vi slipper göra så mycket som möjligt när folk är här. Och sen har jag fixat massa annat kul. Så jag har fixat musikquiz. Så det kommer vara 4 lag som kör. Och sen har jag fixat med sånghäften. Och en vanlig nyårsquiz. Med frågor om det som har hänt 2021. Så ja, det ska bli superkul. Så det här ska vi också använda sen när vi förbereder och dukar. Så nu håller Marcus på med soppan här. Han ska fixa lite snittar och sådär. Och jag börjar med grönsaker. Jag har inte riktigt bestämt vad jag ska ha på mig än heller. Jag har den här som alternativ. Det är en gravidklänning. Det tråkiga med den är att den är jättefin. Alltså som den är. Men jag fryser så mycket att jag kommer behöva ha den här. Och då tycker jag inte att den blir riktigt lika fin. Sen har jag den här som alternativ. Och jag har den här som alternativ. Den är lite draperad i ryggen. Och sen sist har jag den här som alternativ. Jag skickade till alla kompisar igår och den här fick flest röster. Och nummer 2 var den här. Så jag funderar på någon av de 2. Jag tror jag ska testa den här igen och se bara så att den inte satt. Jag testar dem ju bara snabbt, så jag ska bara se så att den inte är för tight och jobbig. För den här är verkligen inte liksom tight. Så det blir någon av de 2, skulle jag tro. Nu tänkte jag att jag skulle sminka mig. Jag kan vänta lite med håret, men jag känner mig så låst. Marcus har ju påbörjat med lite matgrejer där och jag har, men vi har tagit in bordet och fixat det eller så. Och jag känner mig så låst att fortsätta innan jag har gjort mig i ordning. För det känns som att duka kan vi inte göra för sent, för vi är kattallergiker. Och jag vill inte duka och riskera att Aston håller på att hoppa upp på bordet. Så jag vill liksom göra det så sent som möjligt. Så vi kan hålla koll på han. Jag behöver Marcus hjälp att blåsa upp alla ballonger. Så det känns som att jag ändå bara går och trampar. Och då är det bättre att jag bara gör mig i ordning så att jag är klar. Håret är ju blött. Och jag får se om jag orkar föna det. Annars så tänker jag att jag sminkar mig nu. Och så fixar jag håret senare. Men ni har ju sett mig sminka mig så många gånger. Så nu tänker jag att vi gör så här. Före. Och... Ta-da! Nu är jag färdig
sminkad. Så skönt. Så nu tänker jag att nu går vi ut och så drar vi igång med allt pynt. Jag har inte fixat håret. Det är fortfarande lite fuktigt. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra med det ändå. Så att ja, vi får avvakta med det helt enkelt. Men nu är i alla fall sminkat mig klart. Så jag behöver inte stressa över det. Så nu tänker jag att vi har ju en liten lista på vad som ska göras. Så nu tänker jag att jag ska gå ut och påbörja alla ballonger. För det kommer ta tid. Alltså allt ska blåsas upp och sen ska vi sätta upp, tejpa upp dem på lite olika sätt. Och sen är det dags att börja duka så där. Och nu är klockan 12:30. Så om 2 timmar ska vi liksom vara klara med allt. Så vi sätter fart. Precis klara i tid. Marcus ska byta om bara. Och vi ska fylla på lite bubbel så att det är klart när alla kommer. Och sen ska jag nog hälla ut lite serpentiner och så. Men nu ska ni få se. Marcus har tänt lite marschaller här ute. Det har inte blivit riktigt mörkt än. Men när man kommer in så har vi kandelabern. Och så står det Happy New Year. Och här har vi ett bord med ett sånghäfte. Menyn och hattar och sånt som alla får ta. Och sen har vi ju dukningen. Så alla får en liten present på som är godis, en partypopper och meny. Superfint verkligen. Och sen den här glömde jag filma. Vi hängde upp en liten ballonggirlang där. Här står det 2022. Happy New Year. Och sen här har vi ett litet champagnetorn. Och en liten hink med champagne i. Och sen så den här som jag har sett på Pinterest. Det var inte riktigt lika fin som Pinterest, men ändå fint tycker jag. Så jag är nöjd. Så nu tänker jag att jag
avsluta den här videon. Jag tog för övrigt på mig den här klänningen. Jag tror att det går bra. Den känns okej. Men jag vill bara önska er ett gott nytt år. När ni ser den här så är det nya året redan inne. Men tack snälla för att ni har följt med mig och Marcus det här året. Så ses vi mer 2022 och allt vad det har att erbjuda. Tack snälla för att ni tittade på den här videon. Vi ses nästa gång jag uppdaterar. Hej då!